Plot. Ett. Två. Kör. Kommer iväg i kvällens andra lopp. Invändigt nummer ett, Cat Von D, som håller ledningen. Utsidan nummer två, Ring. Spåren nummer sju, Moondive, som är framme som trea på väg framåt. Galoppstarten för nummer nio, Reveal Process. Galopp nu för åtta, Dillkrona. För galopp för nummer ett, Cat Von D. Då har vi ledningen två, Ring. Fram utvändigt till ledaren nummer sju, Moondive. Sedan följer i rygg på ledaren just nu nummer 3 Donald Ringcatcher, och klockan till fjärde hästen nummer 4 Sobel Goldie. Ledarskiftet är framme, 7 Moonlight tar över och 500 meter passerar. Diskvalificerad nummer 1, Cat Von D, Björn Goop. 17,0 för 500 meter med nummer 7 Moonlight i ledningen. Under rygg av 2 Ring, sedan först i andra spår nu nummer 6 över Dam E. Som i rygg har nummer 4 Sobel Goldie. Trea på innen, nummer 3, Donald Ringcatcher. Till attack i tredje spår kommer nummer 10, Edens Grace Kelly. 12 meter kvar, de är på väg upp för 1000 meters passeringen med nummer 7, Moonlight, för ledningen går varvet på kilometertiden 18,5. Ledarskift igen och i slutrundan nummer 6, Klöver Damien tar över. På utsidan 10 Eden Sprays Kelly, sedan andra utvändigt 4 Sobel Goldin, en utvändigt nu för 3 Donald Ringcatcher. Vår Peter Unterstein är nere i rygg på ledaren med 4 Sobel Goldin, fram i andra utvändigt nummer 3 Donald Ringcatcher, som femte följer nummer 2 Ring. Sedan som sjätte häst nummer 11 Icy Non Arcade. Går ut på den sista borten med nummer 6. Diskvalificerad nummer 7, Moonlife, Peter Ingves. 1500 meter gick på 17,7 med nummer 6. Klöver dem i ledningen på utsidan. Finns nummer 10, Edens Grace Kelly. Ryggledaren för 4 Sobel Goldie. Andra utvändigt nummer 3, Donna Dreamcatcher. Sedan som femte nummer 2, Reed. Dessa fem ston är kvar i loppet när vi har dem mitt i slutsvängen. 350 meter ifrån mål nummer 6, Klöver Damien leder. På utsidan 10 Edens Grace Kelly. I tredje spår provar nu nummer 3 Donald Dreamcatcher när klockan ringer. I rygg på ledaren 4 Sobel Goldie. Först in på upploppet 6 Klöver Damien. I tredje spår kommer här nummer 3 Donald Dreamcatcher. 3 Donald Dreamcatcher går bra och har greppet med 100 meter kvar. Invändigt provar nummer 4 Sobel Goldie. Det är klart det här kort för mål för nummer 3, Donna Dreamcatcher. Och Joakim Lövgren, 2 nummer 2 Sobel Goldie, Peter Untersteiner. 3 blev nummer 6, Klöver Damien och Svanstedt. Ordningsfullt 3, 4, 6. Segrande Donald Dreamcatcher är uppfödd utav Dreamcatchers HB i Vara. Ägd av Godiva AB Bjärred och tränande körd av Jocken Lövgren, som finns i vinnarcirkeln för intervju. Varsågod. Joakim Lövgren, innerlopp. Grattis. Tack. Inte ofta man ser hästar gå i andra spår så där och svara undan på stretchhästarna. Nej, det är inte lätt. Jag tyckte de var konstigt lek från ledningen sist. Jag har varit lite musiken på prestationen då, men tror ett annat upplägg idag och det passar ännu mycket bättre också. Så att, jag tänkte ta ifrån det som jag hade hoppat på att göra. Så man kan antyda att den här hästen helt enkelt är bättre bakifrån, eller det är en mognad sak att man lär sig stänga ledningen också? Ja, man har lite nervös, lite stress och sådär. Så det var kallt att man slappna av ledningen även om det var något speciellt tempo. Så tog någon annan ner då den gången. Är det en häst som har stilen som sitt signum? Det är ju en hel amerikansk start på hästen. Ja, jag tycker att hon har visat sig jäkla mycket bättre. Jag tycker att hon har någon gång i vår träning och jag tror mycket på henne. Och det här kan jag också. Men hon har aldrig gett mig någon gåsut i något träningspass. Jag tänkte starta gången idag och så gjorde hon en platt match i första starten. Så jag var verkligen frågan
inledning för V65, Jobbig Hona i den sista avdelningen. Vad är senaste nytt? Ja, senaste nytt vet jag inte om jag har någonting. Jag tycker han går jämnare nu än man har gjort tidigare. Han går i stort sett bra varje gång och det är värdefullt. Så att, jag har lärt mig han senast och känns det som att jag har en god platschans och lite vinstchans. En god platschans till honom? Han brukar ju räcka till i såna här vardagstrav, alltså han är lite svårt på V75 tycker jag, men som vardagstrav så brukar han ju vara mer rota och vi brukar vara lite optimist på förhand och sen så får vi se. Grattis, tack! Joakim Lövgren vinner lopp nummer 2 med häst nummer 3, Donna Dreamcatcher. Donna Dreamcatcher, tränad och körd av Joakim Lövgren.